Det finns många såna här pojkar och flickor som far illa i vårt samhälle. I arbetsmarknads- och socialnämnden så läser jag och håller mig ajour med en 200-300 kanske minst. Som är i familjehem, som vi får omhänderta, som vi får placera. Det är små barn och det är tonåringar. Jag tror att det här är något viktigaste av det vi gör tillsammans i en kommun egentligen. Häromdagen var jag ute på vårt egna HVB-hem, hem för vård och boende för tonåringar som vi har här i Karlstad. Ganska nystartat. Det är ett hem för 12 ungdomar som är där längre eller kortare period och som vi försöker hjälpa och stödja med skola, med hur man ska leva i livet, med att hitta struktur och vad det kan vara. En del av dem och de här tonåringarna behöver vi skicka långt bort till såna här hem längre bort för att de ska komma ifrån narkotika eller annat här i Karlstad. Men en del behöver vi ha här för att det funkar bra med deras nätverk. Jag tror egentligen att det här är något av det viktigaste vi gör i en kommun. Det finns inga som är så utsatta som de här barnen. Små barn och tonåringar. De här tonåringarna som är både barn och vuxna samtidigt. Och som kanske har haft en väldigt svår uppväxt, många av dem. Utan struktur och ordning och framförallt utan kärlek. Familjehem, HVB-hem och den här kommunala omsorgen om barnen och tonåringarna. Det tror jag är någonting av det allra, allra viktigaste vi gör tillsammans i en kommun. Det tycker jag vi ska satsa på riktigt.